Intensivt, bra frågor. Roligt att få berätta hur det är behind the scenes, som man ju aldrig får reda på när man tittar. TV-fabriken är på hemma hos besök. Titta, vem är det här, Malou? Vem är det? Det här är lilla Juni som är bara 4,5 månad. Mm. Fantastiskt. TV-fabriken har träffat Sveriges Oprah. Det är ju så du kallas. Ja, jag brukar säga så. Mm. Malou är ju inte bara tv-stjärna och tv-profil utan även chef också, ska vi säga. Och vi har pratat om hennes karriär från godmorgon till terapisessionerna med Lennart Ekdal inför hetluft och fram till idag. Hur det är att leda en direktsänd talkshow varje dag. Det är tufft. Det är tufft och det är ett tufft klimat där ute. TV-fabriken med Fredrik Rahlstrand. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.